bästa är att ha lite lätt böjda ben. Härifrån är det lätt att ta sig i sidled och så. Precis. Så som jag står nu. Händerna så här i höfthöjd. Lätt böjda ben. Och uppe på tå. Och så sen var lite framåtlutad. Så man inte ramlar framåt. Men så att ni ändå är liksom beredda att attackera framåt. Det är den här utgångsställningen som jag hela tiden under den här dagen kommer att tjata på er om. Så om jag ser någon stå lite så här halvdant innan det kommer ett skott och så, då kommer jag säga till då, till exempel Simon, tänk på utgångsställningen. Och så hittar du rätt läge då. Bra Simon. Ja, precis. Hålla så. Men tänk bara, nu står du väldigt mycket på hälarna. Försök att komma upp lite på tårna också. Perfekt. Det kan vara lite svårt, men... Och så sen, inte för brett med bena och inte för långt ihop. Hitta ungefär axelbredd på fötterna ungefär. Var den där nere? Oj, oj, oj. Viktigt, du tar bort ditt högerben här nu då. Ja. Ja, ner där. Ja, nu blir det växeln åt andra hållet. Så upp igen direkt. Bättre skott där, Thomas. Ja. Ska vi strax byta? Ja. Tony, nu kommer den dit ner. Okej. Nu lutar du dig ditåt, då kommer du välta ditåt. Ner nu. Ah! Du vill slänga dig upp vänster hela tiden. Har vi gjort låga bollar, nu ska vi fånga den i luften. Så nu får ni använda detta benet då. Det som vi tog bort förut, för vi hade närskott. Nu ska ni trycka ifrån med detta benet. Slänger man sig åt vänster, då trycker man ifrån med vänsterbenet. Det är du med på Tony, va? För du är ju expert åt vänster. Du hade lite svårt åt höger. Ja. Men nu slänger vi oss åt vänster. Då trycker vi ifrån med detta benet. Och ni ser så mattan ligger också. Den ligger lite snett så. Det är bara för att... Vi ska också visa att vi ska attackera bollen framåt. För slänger man sig i sen på bollen och slänger sig inåt. Ni ser på min hand här nu, om en boll skulle komma här nu. Då är det lätt att den går in i gaven där lite. Har du en stark hand åt det hållet, alltså du attackerar bollen och du får den här. Då kommer den ju gå utåt istället för inåt där va. Så attackera boll framåt. Så ni står ungefär en liten bit ifrån mattan. Bollen kommer komma, ni använder detta benet. Utgångsställningen, tryck ifrån med benen, pang! Och så. Nästa boll då, Simon. Simon här, Simon, boom! Och nästa Simon, titta inte bakåt. Pang! Bra grepp! Här kommer Simon direkt! Bra! Reaktionsförmåga, pang Simon! Simon, pang! Bra! Simon, pang! Bra bollarna! Simon! Där! Här kommer Hanna, Hanna! Simon, pang! Här Simon! Aj! Fäller du ingen boll? Två sista, tar ni två klart? Fånga bollen så här liksom, för då kan den rulla in i mål, rulla över handen. Så stopp med ena handen, pang, och en hand uppe på. Och så ser ni hur jag ligger, jag har balansen här nu. Jag ramlar inte bakåt och jag ramlar inte framåt. Så kom ner, känn på den på detta sättet, återigen, ta in den gärna i skopan lite. Och så går ni upp igen, och så Jakob, rullar du en boll på andra sidan. Jag har händerna så här, rullar efter backen. Jag kommer ner, lägger mig ner, och nu såg du hur jag slängde mig. Jag landade inte på armbågen, utan jag en hand bakom, håll den lite. En hand bakom, och en hand uppe på. Okej? Okay? Ja, är det svårt då? Är det svårt för jag har sett de som har gjort det. Jag är väldigt så att jag tycker om att slänga mig så. Men det är svårt, att det är svårt om man har... Liten detalj har fastnat i någons hjärna, så har jag lyckats med det här. Om någon har lärt sig en liten sak, så har jag lyckats. Och det hoppas jag att någonting kanske har fastnat. Och det var jättekul. Vi gör det igen om inte så lång tid, så ni håller uppe kunskaperna. Kör vi efter igen. Tack John. Det får vi lösa. Bra Thomas, bra jobbat. Ja, då har vi kört Jan Alvågers fotbollsskola för Grundenborgs målvakter här denna goda lördag. Och tänkte höra lite med Pelle här till exempel, vad du tyckte. Det sista jättinnen gjorde jag perfekt. Ja. Vad tyckte du om målvaktsskolan? Kanon. Ja. Kolla med Jan också, vad han har för intryck. Fantastisk förmiddag, vi har ju kört i över 3 timmar här och det har gått så himla fort. Och vi hade knappt någon paus alls för... Det går fort när man har roligt, säger man. Och vi hade riktigt kul. Eller vad säger du, Simon? Jo, jag håller med dig. Jag tycker att det ser ganska roligt ut att se på hur man gör målvakts... Men många räddningar blev det. Ja. Både du och Pelle och Tony allihopa fick ju jobba ordentligt. Ja, men
Vad tror du Simon eller Tony här också? Och gubbar, vill ni göra om det tror ni? Ja. John skötte det bra eller? Utvecklingen gick ju verkligen framåt här under de här 3 timmarna. Ja. Eller Tony, vad säger du? Hade problem i början att slänga dig åt höger, men sen gick det ju galant. Ja. Och jag tycker att det är jätteroligt att spela. Men som jag säger, det är alltid någonting som är med när man har en legend som har varit med i vårat här också. Och det är därför som vi har Alboge här som kan se till så man får mer hjälp och... Men du fick mycket hjälp och det gick ju riktigt bra. Ja, och du och Pelle körde mycket tillsammans med och det gick ju riktigt bra. Ja. Stötta varandra och... Pelle, vi gjorde ju galen dubbelräddning det sista du avslutade hela målvaktsskolan med också. Ja, det har Kim Kristensen lärt mig. Ja, det är jättebra. Men det är glada miner och härligt. Ja, hälsning. Till David Olsson, han hälsar i klubben, han kommer spela F-laget, att John Abouk vill hjälpa oss SM på F-laget in i en annat lag. Mot SM-guld. Ja, SM-guld. Ja, det är bra.